Hej och välkommen till en ny avsnitt av Fredagsfys med mig, Max Persson. Vi tittar närmare på ett par coreövningar som jag gillar att använda för att få lite mer stabilitet i magen men också något som vi kan använda i en golfsving eftersom vi gör det på ståendes på två fötter. Vi kör över en gång. Till den här övningen behöver vi någon sorts belastning. Vi kan använda en eh, medicinboll, vi kan använda en kettlebell, en viktskiva, en hant eller vad som helst egentligen. Jag utgår från 5 kilo idag och jag vill egentligen bara ha en, en vikt av en lite lättare slag bara för att ha någon, någon tydlig eh, sak att röra på. Det jag, sen kommer jag att ställa mig med en fot lite längre fram. Jag använder Presido Smartare och sätter min vänstra fot på 4 och min högra på 9. Sen kommer jag ställa mig i framåtlutad position. Lite som att jag ska slå en golfboll härifrån. Jag kommer börja med armarna en bit ut ifrån kroppen. Inte helt utsträckta, men en liten bit ut. Och jag kommer nu dra den här bollen till min högra sida. Så jag kommer rotera bollen till höger. Stanna där och gå långsamt tillbaka. Jag vill alltså göra det här så snabbt som möjligt. så Snabbt höger. Långsamt tillbaka. Snabbt höger. Långsamt tillbaka. par sådana här. Det ska ganska hur mycket magen och kåren som vi kan kalla den får jobba för att se till att jag har stabilisera det här. Om det blir för snabbt, bort och tillbaka, bort och tillbaka. Det blir inte alls samma arbete utan det kommer vara snabbt upp, lugnt och fint tillbaka. Jag kan också välja att vända på det där jag helt enkelt gör det lugnt och fint upp och snabbt tillbaka. Lugnt och fint upp, snabbt tillbaka. Jag brukar kombinera de här två själva, Alltså jag kör båda delar, tio stycken repetitioner på ena. Sen byter jag vänder på och tio stycken repetitioner där. Jag vill också naturligtvis göra dem på båda sidor. Vi kan byta plats på fötterna. Långsamt upp, snabbt tillbaka. Långsamt upp, snabbt tillbaka. Eller tvärtom, snabbt upp, långsamt tillbaka. Det jag också självklart kan göra för att få lite inåtrotation i höften också, är att istället för att gå över det bakre benet gå över det främre, alltså från samma position gå åt andra hållet. Det går snabbt upp, långsamt tillbaka. Snabbt upp, långsamt tillbaka. Som sagt, funkar åt båda håll naturligtvis. Andra sidan, snabbt upp, långsamt tillbaka. Jag rekommenderar verkligen att prova båda övningarna, men också båda sidor för att märka vilken stor skillnad det kan vara och att vi sätter kroppen i lite olika positioner för den här älskade variationen. Prova det i ditt nästa träningspass. Tycker du om det jag gör här på MSB där så rekommenderar jag verkligen att prenumerera på min YouTube-kanal. Du missar ingenting nu eller i framtiden. Det här är helt gratis och det kommer fortsätta vara helt gratis. Det finns också på sociala medier, Instagram, Twitter, Facebook. Följ mig jättegärna där. Så länge för att tacka så mycket för att du tittat. Lycka till med träningen. Kör hårt!